Ja, då tänkte jag göra en sammanfattning av fysik 2 kapitel 1 med rubriken Mekaniska vågor. Och i detta kapitel så inryms en massa underrubriker som jag i alla fall jag har kategoriserat upp. Den första är fjädrar och på det är svängningar, pulser, vågor, diverse vågfenomen då, reflektion, refraktion, böjning och interferens. Som följs av interferensmönster, ljud. Till ljud hör då också dopplereffekt och ljudstyrka. Och tanken här är ju att det här kommer att få plats i två stycken filer. Två sådana här videos. Varav planen är att den här första filen ska inrymma fjädrar, svängningar, pulser, vågor och reflektion, refraktion och böjning. Alla dessa ska då vara i den här delen. Är planen. Vill man istället ha de andra? Ja, då är det tänkt att det ska finnas möjlighet att ta del av dem i nästa del, även om den inte är inspelad än. Men det är planen. Så låt oss då börja med fjädrar. Och fjädrar, ja det är ju någonting som man har viss koll på från vardagen, för de dyker upp på väldigt många ställen. Men i fysiken skulle man kunna säga att en fjäder här, ja det är någon slags metallsnurra oftast. Ett föremål som har fått en viss form och som vill behålla den formen. Det vill säga om man försöker trycka ihop den så kommer den att sträva emot. Den kommer trycka tillbaka med en kraft. En kraft som alltid återställer den till den ursprungliga formen. Helt enkelt drar man in, försöker man trycka ihop den, ja då trycker kraften tillbaka den. Drar man i själva verket ut den, ja då drar kraften snarare in den igen. Kraften kommer alltid vara återställande och då pratar man om att varje fjäder har en så kallad fjäderkonstant som talar om hur stark just den fjädern är. För att då illustrera det tänkte jag att man kan ju köra en sån här. Det här ska då svara mot någon slags vikt som hänger i en fjäder. Och när man då försöker dra ut fjädern med den här vikten så ser ni att pilen uppåt från fjädern, ja, den visar att fjädern försöker dra tillbaka. Och när man då har dragit ut tillräckligt mycket, ja, då kommer fjädern att vara stark nog att klara att dra tillbaka den här vikten. Och det jag då menade med att varje fjäder har en så kallad fjäderkonstant, det kan man ju då representera med att i det här fallet har jag gjort det i form av tjockleken på den här fjädern. Nu har vi en mycket starkare fjäder. Konsekvenserna av att man har en starkare fjäder, det vill säga en större fjäderkonstant, är att den här kraften uppåt blir lång, mycket snabbare. Det krävs inte alls att man drar ut den här fjädern lika långt för att kraften ska bli stor. Det är helt enkelt jobbigare att dra ut en fjäder med stor fjäderkonstant än en med liten fjäderkonstant. Och så brukar man då prata om hur långt har man faktiskt lyckats dra ut den? Jo, den sträckan brukar man då kalla för delta x och den svarar bara mot förlängningen, alltså eller förändringen rent generellt då, av fjädern. Det finns då en formel som beräknar just den här kraften och den är ganska enkel. Den är bara fjäderkonstanten gånger så stor som förlängningen är. Och det kan vi ju se här också då, om vi nu minskar fjäderkonstanten lite grann. Att den här pilen uppåt blir ju längre och längre. Ju längre man drar ut fjädern. Så den är helt och hållet proportionell mot så långt man har dragit ut fjädern. Vill man då räkna på den energi som finns i den här fjädern när man har dragit ut den? För uppenbarligen blir det ju någon slags potentiell energi när man har tryckt ihop fjädern. Ja, då integrerar man bara det här sambandet. Eller tänker kort och gott att det har med arean under grafen att göra. Energi ges ju nämligen av arbete som är kraft gånger sträcka. Och i det här fallet har vi just kraft på y-axeln, sträcka på x-axeln.
Man kan alltså tänka att energin kommer att motsvara arean under den här proportionalitetsgrafen. Så den här kommer att motsvara energin hos fjädern. Eller det arbete som krävs för att spänna fjädern. Om man så vill. Det är ju samma sak. Men det där går givetvis att generalisera till en formel då man kort och gott integrerar den här. Delta x kommer då bli delta x upphöjt till 2 eftersom man ska höja upp ett steg och sen ska man dela med den nya exponenten. Ja, då blir det delat på 2. Man kan också tänka på det som basen gånger höjden delat på 2. Det är därför den där delat på 2 dyker upp. Det sagt om fjädrar i allmänhet. Nu går vi vidare till nästa rubrik som är svängningar. Och en svängning orsakas bland annat av fjädrar, men absolut inte bara av fjädrar. Jag har redan sett exempel på en svängning. En svängning är nämligen någonting i fysiken, en rörelse som helt enkelt är periodisk, det vill säga en rörelse som upprepas mellan två stycken vändlägen. Så det här är ett ganska typiskt exempel på en svängning, någonting som står och gungar upp och ner. En rörelse som upprepas mellan två stycken ytterlägen. Men sådana här finns ju givetvis i andra sammanhang än i fysiklabbsalar. Ta exempel på trädkronor som vajar i vinden, kan absolut vara svängningar. De svajar åt ena hållet och sen åt andra hållet och så står de och svajar. Det finns i allra högsta grad inne i varje atom. Man brukar i vissa, eller i molekyler framför allt, man brukar prata om att varje atom sitter ihop med sin granne i någonting som nästan skulle kunna likna det här. Det vill säga de står och svajar mot varandra med klassiska svängningar. Man kan ju också med lite fantasi tänka sig att en svängning kan orsakas av någon som står och diggar till bra musik. En typisk svängning. Det svänger ju, brukar man ju ibland säga. Så med den bilden av en svängning så inser man att ja, det måste inte vara fjädrar och vikter som orsakar det. Men det är ju ofta så. Fysiklärare tycker att det här visas så bra med en vikt. Och det är klart att den där vikten skulle vi kunna kolla på i verkligheten också, inte bara med en sån här simulering. Det vill säga någon sån här. Man hänger en vikt i en fjäder och sen så drar man ut den en bit. Och på grund av då att kraften hela tiden drar tillbaka fjädern så kommer den här att börja svänga fram och tillbaka. Man skulle ju kunna tycka att den bara borde dras tillbaka en gång och sen stanna där. Men på grund av att den då har en hastighet så kommer den ju så att säga förbi sitt mittläge och så inser den att men fasiken jag missade det. Och så åker den tillbaka och så kommer den förbi sitt mittläge på grund av hastigheten och så gör den så jättelänge. Typisk svängning. Okej, men hur ska vi hantera en svängning då? Ja, ofta brukar man ju tänka i grafer när man håller på med fysik. Och man kan givetvis representera en graf som ska visa en svängning. Man skulle kunna få till den här grafen i vårt andra exempel också, men jag kör det här. Här tänker man sig helt enkelt att man låter tiden gå och så ser man hur den här nederdelen av fjädern i det här fallet då, varierar. Och då ser man att det blir en väldigt, ja, en för många känd matematisk kurva. En så kallad sinuskurva. Och det visar ju sig att när man blandar in den matte som leder till det här så är ju det dyker upp så kallade differentialekvationer och lösningen blir givetvis den här sinuskurvan. Så det är absolut ingen slump att det råkar bli just en sinuskurva. Men den här är alltså orsakad av att fjädern står och svänger upp och ner. Om vi skulle använda det andra exemplet så skulle vi faktiskt kunna få till precis samma grej. Det vill säga man skulle kunna genom att ge den här saken en liten hastighet till höger så skulle det mönster som den här orsakar när den svänger fram och tillbaka. Tänk att man har som en liten bil och så i den har man en vikt som hänger fritt.
Och så på bilen har man satt en liten penna och så får den rita på ett papper. Då får vi precis den här sinuskurvan. Det mönster som den orsakar när den svänger upp och ner. Om man samtidigt låter tiden ticka på. Och då brukar man införa vissa begrepp kopplat till det här. Första begreppet man pratar om är den tid det tar att upprepa det här en gång. Det vill säga från att vara i det högsta läget till att vara tillbaka i det högsta läget. Det är ju samma tid som att vara i det nedre läget förstås. Tiden att upprepa en svängning, ja, den brukar kallas för en period. Det är en viktig enhet. Den viktig storhet heter det. Och den brukar betecknas med stora T. Och i den här grafen som då visade tiden på x-axeln, ja, då svarar det helt enkelt mot bredden av en sån här uppåtbulle och nerbulle. Till perioden så inför man sedan någonting som kallas frekvens. Och det har ju kort och gott att göra med hur många sådana här svängningar blir det då varje sekund. Och sambandet däremellan är inte helt oväntat ett delat på perioden. Om ni tänker att det tar till exempel 10 sekunder att göra en svängning. Ja, hur många svängningar hinns då med varje sekund? Det är uppenbarligen bara en tiondel av en sån där. Alltså hinns det med en tiondel per sekund. Det är period och frekvens. Nästa sak som man brukar prata om här är att man tar fram en formel för att kunna räkna ut hur den här tiden beror av fjäderkonstanten. För här kan vi se om vi nu skulle få för oss att fippla på fjäderkonstanten hos den här fjädern. På något overkligt sätt så byter vi fjäder medan den är ute och åker. Ja, då händer ju helt plötsligt någonting med den här. Nu blir det mycket tätare mellan de här upprepningarna. Vi har alltså konstaterat att perioden, alltså tiden det tog för en svängning, beror uppenbarligen av vilken fjäder den hänger i. Man kan dessutom konstatera att om vi nu skulle öka massan hos den här, vilket man då kan tänka att man ökar en större tyngdkraft neråt. Att till att börja med så förskjuter man ju hela placeringen av den här kurvan neråt. Men man kan dessutom konstatera att nu blev det också en förändring. I det här läget, i det här läget så hade man bara ett stort k-värde men en ganska liten massa. Och här har vi stort k och stor massa. Och det vi kan konstatera är att den här sträckan svarar mot tiden i det läget. Här hade vi en längre tid. Det borde rimligtvis gå att räkna ut tiden på något vis med hjälp av k-värdet och massan. Och det är klart det gör. Jag ska inte ta någonting av den matten utan jag ska bara konstatera att det finns jättemånga möjligheter att ta fram det där antingen exponentiellt eller via lösningen av en differentialekvation som visar att vi kan bestämma precis hur stor den här perioden blir. 2pi roten ur massan delat på k. Ja, till det här ska jag ju säga rent allmänt så finns det ju en del uppgifter. De löser jag inte här utan man får vackert göra ett försök att lösa dem. Sen finns ju då i den här skriftliga filen som jag sitter och glor i just nu. Ja, där finns ju alla lösningar till de här, eller i alla fall. För det här är i mångt och mycket Skolverkets släppta prov som ligger bakom de här uppgifterna. Inte enbart, men de flesta uppgifter är från Skolverkets släppta prov. Och då finns ju färdiga lösningar från Skolverket också. Och de finns ju då i de här grå fälten i den här filen. Så då går jag vidare till nästa rubrik som handlar om pulser och vågor. Och pulser och vågor, ja, lättaste sättet att förstå det är helt enkelt att tänka, och nu kör jag ju det här märkliga exemplet då. Som jag ju brukar dra. En svängning var alltså någonting som upprepas. Ett sätt att representera en svängning som ligger väl i linje med mitt sätt att tänka. Är att se det som en människa eller en legogubbe eller legomänniska. Eller vad vi nu kallar det. Som gör en klassisk vågenrörelse. Det är så här man gör när man gör vågen på ett idrotts
evenemang. Och det är precis samma vågbegrepp som vi kommer ha i fysiken också. För att nu förstå vad en puls är, så tänker man sig att flera sådana här människor bredvid varandra gör vågen. Men de gör inte sin rörelse precis samtidigt, utan man sneglar lite lätt på grannen och så tittar man, när gör grannen? Och så gör man en liten, liten stund senare. Konsekvensen av det blir att det ser ut som att när varje svängning sker, så ser det ut som att någonting annat rör sig genom alla svängningar. Detta någonting annat kallas för en puls. Och som ni ser, det är ju den som sveper förbi åt höger, fast varje gubbe i det här fallet bara rör sig uppåt eller neråt. Det där kan man ju då illustrera. Man skulle kunna sätta jättemånga sådana här fjädrar bredvid varann. Och här kan man då tänka att de här röda och gröna och blåa plupparna svarar mot jättemånga sådana här fjädrar bredvid varann. Och de följer precis det här mönstret. Varje rör sig en liten stund senare än grannen. Så tittar man in här, ser man att varje sån här plupp rör sig faktiskt bara uppåt och neråt. Men de rör sig i rätt timing, vilket gör att man upplever det här som att det är någonting annat som sveper förbi. Det vill säga en puls. Och pulser kan ju ha formen lite hur som helst. Det beror ju på vad det är för sak som har liksom triggat igång rörelsen hos den första. Men ofta är det i form av såna här små, ja, små kullar som sveper fram. Även om man ibland pratar om fyrkantspulser och triangulära pulser och alla möjliga sorters pulser. Så det är begreppet puls. Och puls kan man ju förstås också illustrera med verkliga exempel. Det vanligaste som fysiklärare tar till, eller fysiklärare ska inte prata allmänt, som jag brukar ta till, är att använda en sån här trappfjäder som man spänner ut, eller slinky som man kallar det. Och så drar man i ena änden av den. För då ser man att den puls som då uppstår, ja, den kommer helt enkelt att flytta sig längs fjädern. Precis på det här sättet. Och då brukar man göra skillnad på två olika typer av pulser. Dels en sån här som vi ser just nu. Kallas en transversell puls. De här legogubbarna som jag hade innan, de gjorde en typisk transversell puls. Det betyder helt enkelt att varje legogubbe rörde sig uppåt. Ja, upp och ner då. Men själva pulsen rörde sig vinkelrätt mot deras rörelse. Man skulle ju kunna tänka sig att varje legogubbe istället gjorde ett putt på legogubben framför. Vilket får den här konsekvensen. Det blir fortfarande någon slags puls som glider fram. Men nu är pulsen och varje gubbes rörelse i samma riktning. Så i det ena fallet så är pulsen vinkelrätt mot partiklarnas eller svängningarnas riktning, och i det andra fallet så är den i samma riktning. Antingen gör man vågen eller så tänker man både som dominobrickor. Det är de två olika varianterna som finns. Och de kallas ju då för transversell eller longitudinell. Longitudinell kan tänkas, det är liksom längs med alla dessa så kommer pulsen. Men vad är då en våg? Ja, en våg som man brukar prata om när man gör så här på en fotbollsarena är när det kommer flera pulser regelbundet efter varandra. Då får vi en typisk våg. Om vi skulle kolla på det här. Nu skickar jag en puls. Den ser ut så här. Men om man nu skickar flera pulser efter varandra, det vill säga man låter den här första stå och fortsätta göra sin upp- och nerrörelse. Ja, då kommer alla pulserna komma efter varandra och vi får någon slags regelbunden sak som svajar fram. Denna regelbundna förflyttning kallar man då för en våg. Många pulser efter varandra, eller många likadana pulser efter varandra ska man ju säga. Det blir det man kallar för en våg. En våg och en våg, ja, då blir det intressant att prata om vissa andra begrepp. För till den här vågen, som alltså inte ska misstolkas som den tidigare grafen, även om den såg nästan likadan ut. För det här är ju de facto en massa legogubbar eller partiklar eller vad man nu vill se det, som befinner sig på olika ställen i rummet. Som råkar liksom göra vågen, men de gör, ja, varje har ju liksom sin rörelse att hålla koll på. Så de befinner sig på olika ställen i rörelsen samtidigt.
Men då definierar man avståndet mellan två stycken som gör samma del av rörelsen. Det är det man kallar för en våglängd. Och det betecknas då med den grekiska bokstaven lambda. Är det ett B i lambda? Jag vet inte, jag tror inte det är det. Det är nog bara lambda. En grekisk bokstav ser ut som en liten triangel eller som någon som har stöttat en pinne mot en lite mindre pinne. Men här är det alltså viktigt att förstå att det här är inte perioden. Däremot finns det ett tydligt samband mellan våglängden och perioden. Därför att på en period, det vill säga på en upprepning, så hinner ju varje sån här göra en resa ner och upp igen. Det vill säga på en period då en av de här partiklarna har gjort sin upp- och nedgång, ja då hinner hela vågen förflytta sig en våglängd. Det är ett viktigt samband. Låt oss se om vi blir klokare på det. Om vi då kollar på till exempel, min dator verkar ha fått fnatt när jag körde den här. Så, låt oss kolla på till exempel den här gröna rackan just nu. Den rör sig uppåt och neråt. Tiden det tar för den att komma tillbaka till där den var förut är en period. Det har alltså med klocka att göra. Medan den rackan har rört sig uppåt och neråt så finns det en till grön här borta. Och här borta så menar jag alltså här. Oj, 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 nu tryckte jag på helt fel knapp. Spelar roll, vi får en annan svängning. Nu ska vi se, funkar det nu? Jo. Om vi tittar på de här två gröna så ser man att de gör nästan samma rörelse samtidigt. Avståndet mellan dem kallas alltså för en våglängd och tiden det tar för dem att guppa upp och ner kallas för en period. Där tror jag vi har fått reda ut de där begreppen för det är det vanligaste missförståndet. Och det är klart, medan de flyttar sig uppåt och neråt, ja då flyttar sig hela vågen framåt. Och eftersom vågen rör sig med konstant hastighet så kan man tänka på det här som klassisk sträcka delat på tid. Sträckan har vi nu kallat för våglängd, tiden det tog kallar vi för period. Våglängd delat på period, men eftersom delat på period var samma sak som frekvens så brukar man ofta skriva den här som våglängd gånger frekvens. Och det är en jätteviktig formel för att kunna räkna på det här. Och även här då tar jag lite uppgifter. Vars lösningar finns för den som glor på den skriftliga filen här. Gamla fysikuppgifter. Det ska väl dessutom sägas att de här finns ibland mina slumpade gamla nationella provuppgifter. Om man vill leta där. Nästa rubrik, ja det här är egentligen ingen egen rubrik. Det är bara när man ska räkna på sånt här så vill man ofta kunna rita vågorna. Och det är klart, en transversell våg är lätt att rita. Det är en sån här sinuskurva. En longitudinell våg är lite tjorvigare att rita. För hur ska man liksom rita att de håller på att knuffa varandra? Ja, då brukar man rita det som prickar som ligger lite glesare och lite tätare. Så skulle man rita en longitudinell våg så kan man tänka sig att det är långt avstånd mellan dem och sen blir de tätare. Och sen blir det längre avstånd igen. Och så blir de tätare. Och då ser man att där det är tätare det är liksom där de puttar i varandra. Men ibland brukar man då tänka att istället ritar vi dem bara rent uppifrån. Och då spelar det kanske inte så stor roll om det är en longitudinell eller om det är en transversell våg. Då ritar man bara streck. Men viktigt är att man tänker på att avståndet mellan två streck motsvarar då helt enkelt våglängden. I det här fallet har jag låtit strecken motsvara vågtoppar. Men det är klart att man kan låta dem motsvara till exempel vågbottnarna om man hellre vill det. Och så pratar man även om cirkulära vågor som uppkommer till exempel när man kastar en sten i vatten. Typ exempel, då kommer det alltid att komma cirkulära vågor och de brukar då bara ritas som ringar. Avståndet mellan två ringar är våglängden. Ja, som sagt, det där var ingen egen rubrik. Utan nu kommer det som är den sista i den här första filmen.
reflektion, refraktion och böjning, vilket är typiska exempel på vågfenomen. Vad menar man med vågfenomen? Jo, man menar vissa egenskaper som dyker upp hos vågor som man då har observerat i naturen. Typiskt är ju vattenvågor, för där ser man ju det här så himla klart och tydligt. Det första fenomenet är då reflektion, som man då skulle kunna översätta, eller översätta, det är ett svenskt ord, men man skulle kunna använda en synonym. Reflektion innebär helt enkelt studsande. Refraktion, ja, det är helt enkelt brytning eller brytande. Och böjning, ja, det får vi klassa som böjning. Det finns inget krångligare ord för det, vad jag vet. Okej, men låt oss börja med den här reflektionen, studsningen. Då finns det något som kallas reflektionsvinkeln. Och då väljer man ofta att rita det på det här sättet, som jag sa. Här är vågen sedd uppifrån. Och principen är nu att när vågen kommer mot en vägg eller mot ett hinder, så kommer den att studsa. Den kommer studsa på ett sådant sätt att den studsar ut med samma vinkel som den studsade in. Och det var för detta som jag hade den här uppe som vi såg. Det här ska då visa en våg som kommer, och man ser att de här vita är då vågtoppar. När de kommer till det här hindret, så studsar de upp. Förhoppningsvis ser ni att det går som ett streck uppåt med samma vinkel som den här har in, fast åt andra hållet. Det blir helt enkelt som en spegling. När man då definierar vinkeln, så brukar man alltid göra det inte som man kanske naturligt skulle kunna tänka, mot själva ytan, utan man definierar det mot normalen, det vill säga en linje som är vinkelrät mot ytan, det här blåsträckade strecket. Men reflektion är ganska enkelt att hantera, eftersom det blir så symmetriskt, det blir alltid samma vinkel ut som in. Nästa fenomen, som vi faktiskt också såg i samma veva där, är refraktion, alltså brytning. Och för att då förstå brytning, ja, då handlar det om att man låter vågen byta till ett nytt medium, som det så fint heter. Ett typiskt exempel som man brukar dra när man pratar vattenvågor är att man pratar om djupt och grunt vatten. Då tänker man att det här gråa, det får representera djupt vatten, och det här mörkblåa får representera grunt vatten. För tittar man noga nu ser man att vågorna kommer ut med en viss vinkel, men när de är på det gråa och sen när de kommer till det mörkblåa, så är det en annan vinkel. Vilket helt enkelt innebär att vågen har gått till gränslinjen från med den här vinkeln. Det där var inte alls den färgen, men den där vinkeln. Den där vinkeln. Men när de kommer ner hit, så är det en brantare vinkel. De bryter vinkel helt enkelt. Konsekvensen av det, den rent geometriska konsekvensen, är att de kommer att bli tätare på ena sidan om den här brytnings, ja, om det här liksom strecket, övergången mellan djupt och grunt vatten. Här motsvarar nämligen det här en våglängd. Jaha. Var det så jag ville göra? Så. Och på den här andra sidan, där de alltså har brutits, så kommer ju motsvarande våglängd att tvingas bli kortare av rent geometriska skäl. Däremot är det viktigt att förstå att det dyker som inte upp några nya vågor, vilket innebär att antalet vågor som skickas in, det vill säga frekvensen, antalet vågor per sekund ska jag säga, det vill säga frekvensen, kommer vara lika på båda sidor. Det är helt enkelt så att varje våg, när den kommer till gränslinjen, så bryts den av, vilket gör att det blir annan våglängd på andra sidan. Att det blir annan våglängd leder dessutom till att det blir annan hastighet. Kan man se det här om vi slår på det? Det vill säga att vågen rör sig framåt saktare på den blåa sidan än på den grå sidan. Och det är också bara ett rent resultat av geometrin. Vill man, så kan man använda den där formeln som säger att V, alltså på våghastigheten, var lika med våglängden gånger frekvensen. Om vi nu stoppar in en mindre våglängd, så blir det också en mindre hastighet, för att visa det. Det är de två fenomenen, refraktion och reflektion. Gäller för alla typer av vågor.
blir väldigt påtagliga för vattenvågor. Det är också det som förklarar varför vatten tenderar att vilja bryta in mot land. Det vill säga man ser sällan vågor som kommer liksom snett in mot stranden, utan de kommer ofta vinkelrätt in, eller vad heter det, parallellt med stranden. För det beror alltså på att vattnet, varje gång det blir grundare så kommer det att brytas mer och mer in mot landvinkeln, eller vad man nu ska säga, eller strandvinkeln. Och det blir ju grundare hela tiden när vattnet kommer in. Så där har vi pratat lite grann om reflektion och refraktion. Och då är det sista fenomenet, det som alltså kallades böjning. Och då hade jag väl förberett en annan här, tror jag. Yes. Eller har jag det? Böjning förstås lättast om man tänker sig såna här plana vågor. Det här är helt enkelt vattenvågor sedda uppifrån som bara rör sig framåt. Just nu finns det ingenting som hindrar dem. De bara fortsätter åka. Man kan ju till och med ta till den här 3D-view, men det blir man ju bara knäpp av i det här fallet. Så låt oss ta bort de här och så ändrar vi förutsättningarna lite grann för de här vågorna. Vi bygger någon slags vägg. En vägg med ett litet hål i. Och nu gör det ganska grovt och ganska slarvigt. Vad kan man förvänta sig händer nu? Ja, nu kommer en hel del av vågorna att komma mot väggen. De kommer att reflekteras och studsa tillbaka med samma vinkel. Och vinkeln i det här fallet är ju noll mot normalen. Så de kommer studsa tillbaka i precis samma riktning som de kom. Men de vågorna som passerade här, ja, de kommer ju inte märka av att de andra vågorna bredvid studsar och grejer. Utan de kommer bara fortsätta framåt. Så den förväntade bilden är att det kommer bli bara raka streck. Om vi nu målar i dit. Den förväntade bilden är att det borde bli liksom det som passerar där är bara rakt, men allt annat studsar tillbaka. Men det som de facto händer är delvis det. Men även någonting annat. Ni ser att de passerar ju så som vi förväntade oss. Sen blir det lite grötigt här på grund av min väggsform. Men framförallt uppstår någonting annat här. Det uppstod cirkulära vågor på den här sidan. Där alltså de här strecken var en del av de cirkulära vågorna. Men hur kan det gå från att vara raka vågor på ena sidan till cirkulära vågor på andra sidan? Ja, för att förstå det så kan man då tänka. Ja, dels finns det något som kallas Huygens princip som rent matematiskt förklarar det, därför att man kan tänka på varje del av vågen som en egen vågkälla. Men man behöver inte krångla till det så mycket för att få någon slags bild av hur det hänger ihop. För man nu tänker på vad som faktiskt händer i den här öppningen, så kommer ju vattnet där när vågorna kommer in att guppa upp och ner. Det kommer nämligen någonting som guppar upp och ner i vatten kommer ju orsaka cirkulära vågor. Jag menar, ta en pinne och doppa den upp och ner i vatten. Ni kommer märka att det blir cirkulära vågor. Det är som att man kastar en sten på samma ställe hela tiden. Och på den nedre sidan här, ja, då märks ju i princip bara resultatet av att vattnet står och guppar upp och ner i den där öppningen. Och det leder ju förstås till de cirkulära vågorna, precis som att det hade varit en pinne som står och guppar upp och ner. Och Huygens princip förklarar det rent matematiskt för den som vill prova. Det finns många fina förklaringar av det. Men det viktiga att förstå här då är att är öppningen tillräckligt liten så kommer vågorna att böjas. Det kommer se ut som att det blir cirkulära vågor. De blir inte helt cirkulära. Det har ju förstås att göra med hur stor våglängden är och hur stor öppningen är. Man kan ju grovt visa, om jag nu hade tagit och ritat en annan vägg här. En vägg som inte hade lika litet hål, utan ett lite större hål, typ. Så där. Ja, då kommer man märka att det blir inte alls lika perfekt cirkulära vågor på andra sidan. Utan det kommer absolut bli liksom en böjningseffekt här vid kanterna, men det kommer fortfarande vara rakt här i mitten. Att det ska bli helt cirkulärt förutsätter ju nämligen att det är just en öppning som är ungefär lika stor som våglängden själv.
Men fenomenet som sådant dyker ändå upp. Så fort vågor kommer genom en öppning så kommer det att se ut som att det blir cirklar på den ena sidan om det. Och interferens, ja, det skulle jag ta i nästa film. Så därför tar vi och avslutar den här. Och för den som är intresserad av interferens, interferensmönster, ljud, dopplereffekt och ljudstyrka så hänvisas man till del 2. Lycka till!